Leafs, Toronto Maple Leafs, spelar match 1, match 2 mot Boston Bruins ikväll klockan 19. Vad hände i första match? First period, John Beecher scores for Boston, 1-0. Sam Brandon Carlo och Jake Brusker gör 2 mål, 4-0 Boston. David Kemp för Toronto och sen Trent Frederick inte med 5-1 Bruins vinner. Match 2, jag ska förutse att det kommer bli 3-2 Leafs. Och, goalies go!